aldrig önskan fått någon plats på vin. Fast nu är den tillbaka i Tycho Brahes kropp. Jag tänkte att vi skulle lägga upp den här lagen som så att vi börjar med att läsa pjäsen, första akten tillsammans. Och att Anders då, när vi kommer till de olika sångerna i manuset, så spelar han upp musiken och eventuellt så sjunger han också för oss. Och då menar vi kan börja här, Marianne Rydberg. Marianne Rydberg, jag spelar Tyggos fru, Kristine, Tine. Lars Ärhed, jag ska spela Sassius. Mina Trolltger, jag ska spela Lene. Jag heter Kirsten Thomsen, jag är scenograf. Jag vill bara säga en sak. Tycho Brahe hade en dålig näsa, det vill säga en avhuggen lite sånt där. Jag har dåliga öron. Personligen, det vill säga ett öra är nästan helt fördärvat. Ni måste tala högre. Vi gör inte tala med varandra. Jag bara säger lite högre alltså. Hör du mig nu Sven? Va? Hör du mig? En liten stund så kommer 60 kaffekusiner. Det fixar vi. Sen får vi upp med dig sen så klockan 1:30 så är det 60 stycken medelsgäster på lax, ost från Osthörna. Och det är... Är det mer? Det är revben. Rödkål. Rödkål. Så detta är bara en förvarning. Det är ni som är kaffefixarna idag. Kaffe och medelsfixar. Klockan sen catering. Hans majestät hälsar finsvittbladet. Kom skålar ut. Hans majestät! Det är rekommendit idag. De två kommer alltid.
alternera då, andra hagen. För den har jag satt ihop om och det har Lina sagt, okej, det kommer vi köra på. Och det har Jan, liksom, vi nämnde ju det att vi hade en dubblett där när vi satt kroppen. Snarare biceps, triceps, 16. Men jag är ju 25. 76. Jag kommer ihåg när jag var i din ålder. 98. 91. 99. Utan på skärpen. Ja, ja, ja. 110. Ah. 100. Nej, det var lite 120. Lätt. Knä 66 och vid 40. Hals 41,5. Huvud 59. Skor 41. Min vem är na och vem är herrar? Man behöver ha så väldigt snuskig fantasi för att begripa vad det är för någonting. Men det är ju män här så det blir ju inte riktigt så. Men inte det? Jo, det kommer vara man. Är det också en man? Men jag vet inte om det kommer se ut så där än, för det vet jag inte. Det har jag inte riktigt koll på. Kallt blir det i alla fall, det är saker som är säkert. Det var väldigt stor, men det var Gabbauta. Jo, jo. Han gör ett par försök. Vi ska utforma det här. Jag fick inte idén för en dag. Utforma det här pantomimen. Andra eller tredje gången när han försöker så började svara i orkestern alltså. Och då kan vi ta något tema. Då har vi ett tema här, exempel som kommer sen. Ja, det var ett tema. Ja. Sen finns ett annat.
Och det är långsamt stadigt från en lite annan kanske. Ram pam pam pa det där din pam pam pa. Ett annat tema. Ja, ja. Men som sagt, ja, vi får se hur det ska bli det här. Ja, alltså, jag tvivlar inte på att det blir bra, men själv än så länge just nu, det är ju andra dagen här på benen. Och det regnar hela tiden, så det är liksom... Ja. I övrigt, morgonen är inte bra. Nej, så.
Hälsan sviker. Åldern börjar ta ut sin rätt. Inget akut. Inget akut. Men unge prins Christian förbereds på att efterträda fadern. Unge prins Christian. Hur blev det en känd? Är du hemma i morgon? Ja. Vi kan flytta den lite för dåligt. Det är nu när vi provar här. Stockholm! Thank you.
bli så att vi går över till Kristus teater. Just det, Boris. Håller du på att filma fortfarande? Mm. Då måste jag vänta och koppla av lite. Jag ringde till den ute vi snackade om det här sist och frågade om det som kom. Det kunde jag inte. Det kunde jag inte. Nej. Jag berättade vad vi skulle bestämma. Nej, du berättade inte vad. Jo, vi skulle prata om var musiken skulle placeras så att det inte gick. Att det hade regnat. Nej, du sa vi ska att möta. Ja, det var inte riktigt. Frågan är ju precis, men jag menar. Är det alltid fel? Men, ja, men så, det kan ju inte vara så också man bara ringer. Ja, det kan inte komma. Nej, de kan inte komma för vi tar mötet när då tar beslut. Jag ska inte tjafsa om det nu. Nu ska vi göra det bästa av detta. Det är detta utgångsläge som vi har nu. Det ska vi jobba efter. Vi ska inte flytta dem. Vi hänger emellan. Det ska inte vara någon. Men det är spridningen nu som har blivit så fan. Så det kan man säga, det stryker vi. Då ska det hängas här nu. Då får vi hänga som det är. Och så får vi försöka rikta in med det materialet vi har. Med de fyra högtalarna får vi försöka täcka. De har ju en större spridning än... Nej, jag säger ingenting. Jag har hängt det. Elefanten är det mest sympatiska djuret. Jag vet. Jag tror till och med att det är intelligent. Ja, men då passar det ju dig! Min gode tycho, sa kungen. Jag såg det alltså. Vi har beslutat tilldela honom den stora elefantorden för att hylla honom för hans modiga arbete som är till heder och ära för hela för kungariket och hela mänskligheten. Får ni fortsätta lite? Va? Nej, men vad då skriver du? Alltså det är paus med det. Jo, men jag menar att det är inte att bygga dem. Alltså att det finns en... den sceniska situationen att ni vill inte ha den här situationen. Att man kunde hitta handlingar till det. Kan det inte vara så att man försöker få honom fortsätta berätta för att vi ska göra någonting annat? Ja, det är mer vad det. Men det är ingen dålig synpunkt. Ja. Det är det man ska kunna. Jag är ju stor. Kunde du ha sagt det? Det här tyget var det. Jag tror att det finns en handling som... Det måste ju vara det som är hela den svinga. Det finns en handling som är väldigt läskande. Man kräver att ni ser. Ursäkta, filmar du nu när vi snackar? Mm. Det skulle vara jätteskönt om du inte gjorde det som jag har bett om. Du har vägrat satans hette det!
så jag hör inte vad du säger. Uppfylla mina önskemål. Ja, bra. Uppfylla. Du har vägrat uppfylla mina önskemål. Därför krävde jag att du skulle komma hit. I vägrade du. Därför är jag tvungen, var jag tvungen att hämta dig. Ni har plundrat mig på mina fyra hästar. Behöver hästar? Att bygga dammar? Det var väldigt uppenbara och visa. Vi föranonserar så pass att vi tar det hålet ut och går gången ner till hålan. Vi går bakom på den. Ja, visst. Är det i slutet av... Slutet av drömmen nu. Slutet av drömmen? Slutet av drömmen. Om detta ska fungera mer. Och rycka i läppen på honom. Jag brukar aldrig bli nervös på premiärer. Jag vet inte hur det är med du, dig. Du tycker inte illa om att bli filmad heller? Så. Nej, det är något. Det lockas ut en del av mig som jag knappt känner igen dina själv. Dina innersta... Jag ska bara gå med myggorna nu. Och det här är Svens. Han har en liten blå påse. Det är Marianne som tar på den lite senare. Men hon har stor magen nu som hon får ta på den. Ja. Kom så. Last month. Don't. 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 Don't
Okej, okay, du får min film, jag får din. Duell. Okej, okay, vem orkar längst? Vem orkar längst? Vems band och batteri tar slut först? Ja, just det. Ja. Det brukar alltid vara batterierna. Det brukar vara det, va? Mm. Duellen. Det är klart att vi har. Ja, vadå? Till exempel? Ja, vi har fått dig sjunga med Marianne. Ja, så det fick ni. Vi fick lite det var exclusive before you alltså. Ja, jag förstod det. Ja. Och sen hade vi en fin bild med dig och den här korgmålet. Ja, vad bra. Det var ju intressant att du vann kring där med din pinne. Ja. Publiken bryr vi oss inte om, gör du det? Jo, det är det enda jag bryr mig om. Jag bryr mig inte ett dugg om. Tack så hjärtligt. Nu är det ju en publik på andra sidan. Ja, det är ju för mig du pratar. De bryr mig. Jag sa ju publiken, det betyder alla. The big, stora publiken. Jag vet inte tiden när jag uttalar mig nu. Vi ska följa. Jag gick och pratade med dig som vän och kamrat. Du kan inte veta. Men du vet, jag får grejerna på dig. Ja, ja. Jag vet. Nej, nu skiter vi. Ja. Hej. Hej då. Ja. Det här är nästan lite kul. Tack. Till och med. Det är någonting du ska ta och sitta i munnen. Nu ska jag göra.
som du själv har tvättat den, eller har du? Ja, nej. Jag var på att den liksom. Han snackar hela tiden. Ja. 10 minuter blir bra. Nej, du. Sådär, vad snygg va, Anna. Helt chockad. Hjälper det? Jag vet. Den är inte så bra längre. Åh, fy. Ist eine große Wissenschaftsmann. Jawohl. Get it.